Nu är vi på Sunrise Beach på Kulipe och har precis lämnat Viewpoint Resort. Tänkte promenera lite längs stranden och titta på vad som händer här. Och här pågår en massa byggen. Eländet, eller vad man ska kalla det för, har det märkliga namnet Idyllic Resort. Här kan man bo för 7,500 baht per natt och uppåt. Och det gör de här människorna som bor här. Tycker de är trevligt. Platt-tv på rummet ingår. Idyllic. Oops. Det är lite gropar i sanden här. Oh, det här är en snygging på stranden. Nu ska jag ta och snacka med. Som en liten kontrast då så bor lokalbefolkningen här bredvid i byn. Ja, så kan det se ut. Det enda som är sig riktigt likt är havet. Chaolei-byn med den karismatiska Hope of Lipay Church som faktiskt finns kvar. Tyvärr så missade vi ju söndagsgudstjänsten den här gången. Ska försöka zooma lite så kanske man ser. Här har de öppnat en bungalowby och restaurang som heter Sanom Sunrise. Och ja, typically Thai kanske. Inte samma inredningsarkitekt som grannstället Castaway i alla fall. Som ju faktiskt är det enda som är någorlunda sig likt på den här stranden. Även om det också har vuxit och blivit dubbelt så stort
vad det gäller antalet bungalows och sängplatser. Dykhoppen har också utökat. Ingen av den ursprungliga personalen kunde jag hitta här. De verkar ha dragit vidare någonstans. Och här är de här nya Sea Breeze bungalows. Och de verkar missa, men de är fullbokade sedan ett halvår tillbaks. Här har vi Coco Bungalows, lite undanträngda nu av Castaway, men finns fortfarande kvar i ungefär samma skick som innan. Här är Forra, sin restaurang. Och som ni märker är det inte riktigt lika lätt att hitta en spot på stranden här där man kan ligga någorlunda ostörd. I gengäld finns det många sådana här massageställen. Och här framme får vi en skymt av nya Varin 2. De verkar vara 100 bungalows minst. Jättefina bambu bungalows. Det är Kolipe som jag var van vid. Men det är fortfarande härligt här.